vacker snö. Ja, kom, vi seglar ut. Tyska kyrkans klang ropar stund, ding, ding, dang. En sagolik strand. Och så här långt får ni höra på den här låten nu, va? Den som skriver poesi, ägnar sig åt poesi, borde ha en anledning. En hög anledning, en kallelse, sägs det. I mitt fall, en ren bluff igen. En, två, tre, fyra. Sången existerar ej, avskild ifrån allt, ensam och för sig. Det fordras andra som kan höra på min sång. Den som sjunger, den som sjunger, den som sjunger, den som sjunger.